much money, I'll make you. Känner ni att ni har lite självrespekt i kroppen? Kom inte till såna ställen. Men känner ni? Jag heter Lutz, jag har ingen självrespekt alls. Då är det bara komma hit. Hey, off the juice, coding got me tripping. Cut the coupe, walk a roof is missing. Ice, lemonade, my neck was tripping. Ice, lemonade, my neck was tripping. Addy boys got the 50s in my bed. Vad är det för dag idag? Det är måndag. Ja, vi kommer antagligen, fast där är måndag morgon. Okej, okay, så vi ska boka svindyr flyg nu till Rhodos. Bara för att ta oss dit och överraska Birk. När det egentligen kostar typ 70% mindre. Bara för att vi ska ta och åka och överraska Birk. Då flyger vi 10:05 på morgonen på torsdag. Så då måste vi åka härifrån onsdag kväll. Skynda dig, priserna stiger snart, oh jävlar. Och sen måste vi åka söndag kväll. Så vi blir borta 4 nätter. Nej, 3 nätter bara. Vi är framme torsdag. Torsdag till fredag. Fredag till lördag. Lördag till söndag. Så taggar vi på söndagen. Vi sover bara 3 nätter på hotellet. Det är det enda som finns. Jalla, vi bokar nu. Jag bokar. Jag löser. Förnamn Ludvig. Vi ska dra överraska Birk. Det har jag sagt nu. Jag har sagt det så länge till er. Nyss bokade jag och skulle åka bara med Kevin. Det hände någonting med bokningen. Jag fick pengarna tillbaks. Men nu... Och brorsan vill med också. Hans fula ansikte syns typ inte alltså. Helt exponerat. Där har vi han. Han är hungrig efter brudar i Rhodos. 2 decemberbarn ska jag åka med alltså. 2 små grabbar. Okej, inga väskor behövs då. Inga extra bagage. 3 nätter. Det är bara 3 par kalsonger och lite kondomer höll jag på att säga. Det ska vi inte ha. Ingen bagage. Vi skiter i bagage. Ska vi välja platser på flyget? Vi kan få lyxplatser. Nej, de är slutsålda fan. Här då? Nej, de är slut fan. Längst fram? Nej, de är också slut. Alla med nice utrymme är slut fan. Ja, då får vi bredvid varandra oavsett. Då får vi någon av dem här. Kolla nu på datorn. Brorsa, jag betalar precis skön flyg för oss. Lukas, se till att packa resväska. Rhodos är inte redo. Nej, men helt ärligt. Alltså, det här är största delen för att överraska Birk. Och för att vi gjorde en Kiss & Slap-video på Summer On Festival. Och den vart jätteuppskattad. Just nu har den typ 50 000 views. Och det var jävligt länge sedan jag fick 50 000 views. Så jag gissar att ni tycker om den. Och då var toppkommentaren, snälla åk till Rhodos och gör det här. Jag gör det för varje pris. Så tumma upp och prenumerera på kanalen. Det vill jag att ni ska göra nu. För det här, den här Kiss & Slapen, den är fan inte gratis. Vi har inte ens bokat hotellen. Så jag och Lukas och Kevin, och sen är Birk och Chris redan där nere nu, de vet ingenting. Eller Chris vet om det, jag har sagt till Chris. Men Birk har ingen aning om att vi ska komma och överraska han. Så det här kommer bli kul. Så, tumme upp, prenumerera på kanalen. Det hade uppskattat. Chris var ju säga vart de bor så får vi åka överraska nu. Ja, ja. Men vi alla vill förstänga kartan, inte lägga ut någonting. Nej, nej. Det här, vi flyger, vad heter det? I skuggorna. Okej, vi måste boka hotell nu också. Nu, för nu har vi flyg, nu måste vi bara boka det. Nu kommer det nog plinga till här. Allt är bokat, så. Okej, det är klart. Din bokning i Rhodos stad är bekräftad. Okej, damer och herrar, om cirka 48 timmar packar vi våra väskor och rör oss mot Arlanda och vi syns i Rhodos. Och ska överraska, och festa, och ha kul. Som man gör när man är ung. Och som jag har gjort i varje video nu på min kanal här. Men jag har slängt in lite gym också och det kanske... Nej, det kommer inte bli i Rhodos. Nej, vi får se vad som händer. Nu jävlar. Damer och herrar, klockan är 00:57. 00:57, och vi knäpper första redan då. Helt med huvudet. Vi har ett flyg att passa. Vi har flyg om 4 timmar att passa. Vi lär röra oss till Arlanda. Shoutout Marcus som kör oss. Nu kör vi. Nu drar vi. Samma, ha det så bra. Är bra? Ja fan ja, vi träffades fan för typ 4 år sedan på Cityfestivalen. Ja, där var vi fan för en vecka sedan eller två. Ja, var det där i år eller? Nej, jag fick inga biljetter, det var ju slutsålt. Ja, jo, det vet jag, men jag lyckades hitta till sist. Ja. Vad ska du? Jag ska till Alicante, träffa en polare. Vi ska till Rhodos och överraska polare. Ja, fy fan. Ja, det fan, ska bli kul som fan. Han har ingen aning, vi har stängt av snapkartan och allt och sen bara ska vi dit och... Nej, det kommer bli kul. Ja, fan vad gött. Och Kevin sitter på golvet mitt på Arlanda och jobbar. Hur duktig du är. Tack. Lyckas. Nu rör vi oss mot gaten C35. Det är din kameraman här, ska inte han filma? Du ska jo, han inte... filmar inte. Kevin jobbar åt mig, han jobbar inte ens. Helt ärligt. Kevin är sämst, jag ska anställa en ny kameraman. Kevin, hur mår du? Mycket bra. Det gör du inte alls det. Nej, jag mår skit. Varför? För att jag är sjuk. Han är riktigt jävla omega. Vi är riktigt beta. Okej, men vi börjar rulla oss, nu är vi nära. Kolla på den här sexiga lillebrorsan.
much. Yes. 10 euro each. Okay, perfect. Say hello to Sweden. Sweden. Hoi morgen. No, hoi morgen is not Swedish. How you say it? Tomorrow. Tomorrow. Skavikko promenera. He doesn't know that we're coming. Now we're gonna go in, check in the hotel, this and then. This time your friend is very drunk. Yeah, no, he's sleeping right now. But we're gonna go and knock out the door and surprise him. It's gonna be fun. Är det bra eller? Det är fint, det är fint. Det där är bargatan. Så bor vi där. Mat står på schemat. Var, hur, det vet jag inte. Det ska vi försöka lösa. Okej, okay, vi snackade med någon grabb nyss som hade snackat med Birk om poolparty. Han visste vem jag var, så vi har lite stress. Vi har typ en timme. En timme och en kvart. En och en halv timme max har vi. Verkligen max en och en halv timme har vi på oss. Vi ska äta upp, eller vi ska få maten. Vi ska äta upp maten. Vi ska hitta en taxi. Vi ska åka till Birk och Chris och överraska Birk. Vi ska få med dem tillbaka till hotellet. Vi ska checka in på hotellet. Vi ska byta om till badshorts. Sen ska vi springa till bussen som tar oss till poolparty. Då har ni vårt schema just nu. Men vi måste få maten först så vi kan börja komma an. Där ska jag lägga mig bara. Swedish massage. Swedish massage. Vi åt hamburgare igår kväll klockan 9. Klockan är 11 nu. Och vi har varit vakna hela tiden. Så vi har varit vakna 14 timmar utan att ha kollat på mat. Så Kevin ät mig för fan. Okej, okay. Moment of truth. Nu ska vi gå och möta Birk. Han ska vara här någonstans. Det här ska bli kul som fan. Var de inte ser oss i fönstret? Vilket hus är det? Nej, det är Chris. Nej, okej, vi hoppar på han. Vi hoppar på han väldigt fort. Hålla, såg du honom? Nej, jag såg bara Chris. Vi ska spränga sista helgen tillsammans! Oh my god. Oh my god. Du var så jävla chockad. What the fuck? Det tog ju fan 3 minuter. Det var så kul. Du bara känns såhär. Det var din hand som kom emellan, eller hur? Va? Var det du som försökte tända? Nej, det var jag. Nej. Jag var väl fan, det är Chris. Jag var Chris i fan mörkare. Jag har ingen aning. Jag och Chris bestämde för länge sedan. Och jag mår alltså så jävla bajs idag. Ja, Birken och festa loss alltså. Poolparty med timme! Vi har fixat, vi mötte han som du hade snackat med om poolparty. Vi måste till hotellet alldeles snart och lämna av grejerna. Jag vet inte ens vad checka in den. Nej. Alltså era jävla Är du inte glad? Just så! Han sover med medaljen på! Sveriges stolthet. Sveriges stolthet, jag måste kalla hem vinsten och så hjälp. Det är bara uppe och hoppa, fånga dagen. Nej, jag trodde du skulle vara glad. Alltså, älskar du ens mig eller vad är det du brukar säga? Alltså, du tycker inte så mycket. Det roligaste var. Du skulle aldrig göra så här för mig alltså. Ja, men nu får du tagga till. Det är poolparty om en timme. Sen hemma och chilla lite. Sen ikväll, vi ska springa. Du hade ingen aning, för jag snackade med Chris länge. Jag tänkte om Edvin skulle råka sagt någonting eller något. Det är därför vi stängde av kartan förut också. För att det skulle nej, jag har inte haft, alltså, ingen aning alls. Alltså. Ni har väl sprängt varje dag? Ja, det är det som är grejen. Och nu kommer ni, vad fan. Ja, då måste du spränga sista dagen också. Fan, hur länge är ni här? Nej, är ni Edvin vi drar? Ja, vi drar när ni drar. Kort weekend bara sådär. Ja. Okej, som ni vet, Birk har varit här typ en vecka nu. Ja. Helt röda ögon. Birk har varit här en vecka nu. Vi ska på poolparty, vi har börjat supa. Det är uppenbar vecka lång. Chris filmar ju som en
Birk har löst hur mycket grejer som helst. Så ikväll ska jag DJ, ni ska väl säga. Jag ska göra min första spelning ikväll. Vilken högtalare! Jag vill ha en, två, tre, men jag tål nog mer. Och jag lovar dig. Har du tagit med mina medaljer idag alltså? Birk, han har vunnit allting innan han vinner igen. Birken! Det finns inget annat. Birken, kom igen du! Kom igen du, Birk! Är vi redo? 3, 2, 1. Birk, kom igen! Kom igen, Birk! YouTube ger temporär fame att svepa er i fame för det är vitt. Vi gör en legacy, bror. Vad var det för någonting? 25 shots. 25 shots. Ja, jag visste det. Jag visste innan du skulle vinna. Vi har 4 flaskor också från gamla vinster. 4 flaskor? Ja, vi har ett bord. Birk, ikväll springer vi. Nej, jag ska slå rekordet. Sen ska jag svepa allt. Sen ska vi ta allt på samma kväll. Vad vi drog Lutze med? Ja, säg. Aj. Och att han är min bror. Birk. De här två jävla ungdomarna bredvid mig, alltså. Oh, nu tutar vi hemåt då. Det är bra poolporten, nu tutar vi hem. Okej, 1-10. Hur glad blev du att vi kom? 1-10. Alltså, när jag vaknar stabil, 0,5. Nej, jag blir fan 11, alltså. Jag fick fan vad glad. 11? Jag var fan inte beredd på det där. Så det, alltså, ni kommer se. Ni kommer se chocken i mina ögon. Eller ni är säkert... Ja, Kevin har filmat allt. Ja, ni har sett det. Men alltså, det var mer så här... Jag var helt sprängd från dagen innan. Ni kommer se klippet innan när jag vet det. När jag stod vid DJ-båset, det var den kvällen. Så vaknar jag upp här nu. Jag ser en liten handsticka emellan så här. Tände lampan. Jag skriker, så jag bara, vad fan är det som kommer in nu liksom. Jag hörde en massa dunkar, jag bara, vad fan är det som dunkar? Så kommer 3 grabbar in, alltså för fan. Grabbarna kommer hälsa på. Åh, riktiga boys. Nu tvingar de mig att kröka i 11 dagar i sträck. Och jag mår redan bajs. Och... Tänkte du vila idag? Ja. Det var vi idag. Jag skulle vila till det. Tyvärr, nu kommer vi. Ingen vilodag. Och jag var till och med och jag vann tävlingen igen. Fast det finns på kamera. Birk vinner allt. Men jag var nykter. Jag mådde bajs, jag höll på att spy där inne sen. Okej, nu ska vi checka in på hotellet, får vi se var vi hamnar. Och Luke, jag ska sova. Ja. Han mår ju dunder. Jag varnar han, alltså. Han är ju helt retard, alltså. Mår du så här dåligt? Okej, Lukas, han mår bajs till igen. Ska vi se. Okej, dagsfesten var fett rolig. Nu ska vi käka någonting snabbt. Sen måste vi fixa ordning oss, duscha, göra oss lite fräscha. Och sen är det dags för... Nattfest. Nattfest, vadå nattfest? Det är en vanlig fest. Dagsfest var fett kul, jag har aldrig gjort det innan. Vi kör, alltså det kommer komma en kiss och släpp video. Vi körde det lite där, vi kommer köra lite ikväll. Men det var nice mansion, det var det faktiskt. Nu ska vi bara chilla ett tag, sova, äta och sen ladda upp för ikväll. Så får vi se vad som händer. Ja, damer och herrar, det är det som sker. Oh,
Det var en riktig hård släpp från Norge. Ingen aning om hur mycket som hamnade på film igår. Jag hade jävligt kul. Lukas hade det mindre kul. Nej, jag hade det kul. Hade du det? Ja. Vad gör du då, Kevin? Frulle! Men Kevin, seriöst? Han är full efter den där också. Ja, men helt ärligt. Nu ska vi till någon jävla strand. Vi måste äta. Klockan är fan 2 typ. Vi har inte gjort någonting idag. Varför? För att vi har legat och pillat. Va? Jag och Kevin har legat pilla pung och kollat på telefon. Du har väl dragit. Nej, jag har jobbat. Okej. Okay. Kevin har jobbat, jag har pilla pung. Skitsega. När man jobbar tillsammans, då gäller det att komma bra överens. Och då gäller det att ha bra kemi. För att man ska kunna jobba bra tillsammans. Det är just därför ska vi... Det är när man får nära kontakt man kommer på de bästa idéerna till YouTube. Eller hur? Nej, du kan inte klippa med sånt här, seriöst. Jag gillar det. Här är Marcus redigerare. Vadå Marcus? Min vän. Och Alex också. Okej, okay. Jag vet inte så mycket vi har filmat. Vi är dag 2 i Rådås. Vi ska börja dricka, Lukas är igång. Vi har inte gjort så mycket idag. Vi var bara bada en snabbis. Sen har vi bara vila upp oss. Alltså, det är inte så mycket aktiviteter som sker. Det är på kvällen det mesta händer. Det är då vi filmar. Men det är ju för att ni också är så tråkiga. Ja, Lukas vill göra mer saker. Vi ligger mest och chillar bara. Men vi får se. Vi får se vad som sker. Låt kvällen börja. Mer! Abba, ja! Ännu mer upp, se! Okej, damer och herrar, vi har hamnat inne på Ladies Night. Det är jag, det är Lukas, det är Kevin bakom kameran. Det är Carl, och sen är det bara tjejer överallt. Shouta till Elias, som låter oss filma. Nu är det tävling. Låt oss sluta och jappa lite sköna gusar! Nu är det tävling mellan brudarna, så vi tänkte gå och kolla på. Okej, nu är det tävling på gång. Den som har trott att dricka tomma vinner självklart partygänget. Och kom ihåg, man får absolut inte fuska. Är ni fucking redo? Let's go! 3, 2, 1, kör! Okej, de är redo. Det är läggdags. Kevin är ute på äventyr. Jag och brorsan ska slagga. Klockan är 3:30 på natten. Okej, kolla här. Innan vi ska sova för idag. Jag ska bara visa er. Kärlek till Birka och Chris. Jag hoppas ni kryar på er. Här är vår utsikt. Den är så jävla fin. Puss och godnatt. Jag älskar er. Okej, Lukas ska hälsa någonting. Jag må bara säga så här. Okej, boys and girls. Kolla inte på min dubbelhake ifall den syns. Men jag säger bara så här. Är den lite mer reserverad som Benny, då drar du inte till såna ställen. Men den är lite mer som Ludsö, inte skit om. Skit fullständigt. Då kom till Rådås. Åk till Magaluf, jag vet inte vad. Men känner ni att ni har lite självrespekt i kroppen? Kom inte till såna ställen. Men känner ni, jag heter Lutz, jag har ingen självrespekt alls, då är det bara att komma hit. Alltid kul att vara på semester med grabbarna. Hör du på att ringa Carl, vi ska fånga dagen. Fånga dagen, vad är klockan? 2. Och vad har vi gjort? Sove, ni har... Jag har inte sovit alltså. Ni har... En vacker dag i Rådås stad. Det är sista dagen, nej det är inte sista fulla dagen, men det är sista natten i natt som vi kan ha kul. Idag nu ska vi möta upp några grabbar som vi snackat med här. En av dem har varit mod åt mig när jag streamade FIFA för 100 år sedan, så det var fett kul att träffa honom. Shoutout Carl, fucking bror. Nu ska vi dit, vi ska njuta av en fin dag i Rådås. Igår kväll f***ade Kevin och Lukas och jag. Grejen är den, jag f***ade brud och f***ade med varandra. Båda vet att du inte kommer att klippa med det där. Så det spelar ingen roll om man säger det. Här, ska vi hit sen? Ja, stenhårt. Eller jag tycker med den bakom. Köpa en docka. Varför behöver vi docka med varandra? Sanningen. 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 Vi kanske är lite grinigare så det blir lite lättare.
Vi är framme på Ellie Beach. Vi ska damma, vi är svinhungriga. Sen får vi se vad dagen leder. Vi kanske ska köra lite intervjuer eller någonting med brudar. Vi får se. Nej, jag vet inte vad vi ska hitta på. Vi ska damma. Vi är med Carl, vi är med Samuel, vi är med Lukas och Kevin och jag. Här har vi en caesarsallad. Ni som känner mig vet att jag äter inte en sallad, men jag ville få i mig kycklingen. Och det var jävligt mycket kyckling på den här faktiskt. Fan, har du mer beställt då? En hamburgare. Ja. Det kommer nog snart. Vad garvar du åt då? Om jag är ful, då är du fan jävligt ful. Systembolaget, det heter Systembolaget. Det finns tydligen någonting som heter Systembolaget i Rådos. Vi ska dit och checka läget och kolla vad som händer sker. Jag är jävligt sliten idag, det är tredje kvällen. Men det är all in ikväll som gäller för att vi åker hem imorgon kväll. Så det är liksom, idag är sista kvällen vi har att kunna festa. Och Birken och Chris jag snackar med, de är på bättringsvägen. Och ikväll ska de ut. Och Birk har utlovat show som vanligt. Ni vet ju hur Birk håller på. Så vi rör oss mot Systembolaget. Han som jobbar där verkar ju... Han som jobbar där har vi hört ett och annat om. Han verkar som en riktig grabb. Ja, så det ska bli intressant att träffa honom. Det ska bli kul att se, han har en skön bild. Ja, mer än så säger det vi ska inte. Vi se. Det kan tyvärr inte visas på YouTube, men... Inte? Ju... Jo, jag kan ju blurra. Ja, men ja. Ja. Vi får se vad som händer. Vi tar bara cash. Ludde, vi har Systembolaget. Välkommen! Tjena! Vienna! Vienna, straight in Vienna. You know me, you know me. Välkommen till Systembolaget och Frodo's here. We the prices, we Vienna, we China, we everything. And don't forget we are a... Destroyers. You know the story with the Aina, what happens? Here is the Aina, I was in New York, man. Behind me is the Aina. I tried for the new revolution about the COVID-19. Bloody bastards, politicians, they destroyed our lives. And the Aina comes immediately and take me, you know, like yeah. This. Under Gruppe, yeah. And they bring me in the prison. And you know what happens after in the prison? Happens something unbelievable. After 10 days, I do blah blah, you know, with I'm good in connections with a police officer there, and she likes me, and I'm the only one that I Vienna. Here is the famous photo. I'm the only one. They call me legend everywhere in Sverige, in Norge. I'm the most famous person because I'm the only one that I Vienna. And after that, they give me the medallion. It's real, brother. You can touch. It's real because I do the good tiki taki. Yeah. We're very hard, you know, because we must to the heart and bring it to the hospital after. Why we bring the hospital? I know. For service. It's like the cars, my friend. And you see, they ride also for me. I'm Milton Forstoren, all the Svenska f***ings in Volvo. I have a Volvo before. Milton, they want shots. Hoppy, give a shots to the guys. No. We have also limoncello. Vi tar en shot bara nu mitt så, inne på bolaget. Ja, vad fint. Alltså han var ju galen alltså. Du måste blöra mycket av vad han sagt. Okej, skål, inne på bolaget. Shot inne på bolaget. Famous only. The Swedish people, they give me a very big love. They call me now because I'm a destroyed built on the ledger. Fan vad söst här. Nej, nej. Jag ser detta. Ser fan ut som en tigare sen alltså. Jävlar vad söt. Amos! Jag lever. Du vet hur tjurig jag blir när du segar, Ludde. Här kom en skön guss i natt. Lukas var en millimeter från att komma in. Så fort vi var klara kom Lukas. Det var så här nära att han catchade mig. Birk och Chris är nu. De var pinna till. Igår var de lite sjuka, men... Idag är ni igång. 100%. Bra. Ikväll ska vi spränga sista kvällen. Du är fan sjuk själv. Ge mig det. Bra, så kan vi gå in och äta den. Vi ska vara njuta den sista kvällen. Men berätta om allt han har vunnit och skit. Jaha, men det får du berätta. Okej, så hittills målet är att vinna minst 7. Då jag, alltså helst 8, för då står jag liksom i par med 7. Vänta, okej, 7 är par i den som har tagit rekordet innan. 8 vinster, då har jag tagit nya rekordet i Rådos. Så vi har en tatuering för 500 spänn. Vi har en flaska som är värd 500 spänn också. 25 shots till och en flaska till. Målet ska vinna 2 tävlingar ikväll också. Jag kommer ha 2 stycken utmaningar också förhoppningsvis, som jag lyckas få tag på dem som redan utmanar mig. Jag
Jag vet kvällar tidigare de har sagt kom vi utmanas över en medalj, adada. Jag måste ta rekordet, så jag vet inte om det var två tävlingar ikväll tror jag de har sagt. Men jag tror det kommer att tävlingar imorgon också. Och oavsett vad, jag skiter i, jag ska vara på tävlingarna även om jag går ut nykter. Jag kommer gå dit, jag kommer vinna och sen så kommer jag tagga hem och slagga och sen åker jag på måndag. Men 8 i alla fall, helst 9, då är jag nöjd. Det var ju 30 fps. Ja. Vilken b-roll är 30 fps? Jag ändrade för att vi skulle köra b-roll på drinken. Lilla kaffen. Sitt och se glad ut och håll käften. Jävla tjuriga grabbar, eller Kevin i alla fall. Okej, hörni, nu signar vi ut. Vi vaknade nyss av att städerskan kom in och sov oss. Vi måste checka ut. Ja, det är, jag är hyfsat fint ändå på rummet skulle jag säga. Kör vi lite skön montage så det ser ut egentligen. Nej, nu ska vi dö till någon jävla ställe, jag vet inte vad. Karl och fixa någon nice, någon hav vi ska till, eller någon pool eller strand. Så ja, vi drar väl dit. Det här är. Vi har kommit fram till Anthony Queen Bay. Tydligen ska det vara ett fint ställe här i Rhodos, ingen aning. Det är Carl och Samuel som vi åker med som... Carl och Samuel som vi åker med som sa att det är nice. Så vi väntar på dem, de borde komma när som helst. Sen så ska vi se vad fan som finns här. Det ska bli kul att se. Efter 40 minuters väntan så hamnar vi på en restaurang som heter, uttala gärna. Kona Beach Resto Bar. Kona Beach Resto Bar. Ska vi damma nu. Utsikten är jävligt fin faktiskt. Så det är, men kallt om jag hade fått sitta vid något av de här borden istället. Det hade varit mer nice. Jag ska visa hur fint det är här nu. Vad du då, tjockis? Kyckling, jag behöver lite protein. Det har varit bara, ja, kolhydrater är väl alkohol. Nej, alkohol är fan en egen källa. Visst är det det? Det är typ socker, fan. Socker. Eller etanol eller det. Jag vet inte. Det har inte varit mycket protein. Nu ska vi damma. Aj, aj, aj. Det är så jävla fint. Alltså, kolla bara. Ni ser inte hur fint vattnet är på bild, tror jag. Jag tror inte man gör. Nå. Där leker pojkarna för fullt, nu ska vi till dem och leka med dem. Jo, han ska göra det. Nej, men jag kan inte det här. Jo. Du måste inte. Du måste du. Var försiktig så jag inte slår i huvudet. Jag kommer du, med. Jag skakar. Hoppa långt tillbaka. Aj, aj, aj. Det var ändå fint. Den var diesel. Den var skön. Den var lite sned bara. Ska jag också lägga en eller? Ja, kör. Jag ska dyka. Jag är inte lika atletisk som grabbarna. Jag ligger skön framåt. Här har vi era gyminfluencer. Chips. Kaggen bara hänger och bara mår. Kaggen hänger. Ja, det var bra att kolla se i alla fall. Men sen... Vad är det här? Jag får en fett kort. Okej, om du ser att min mage hänger. Kolla den här. Bättre än Maximins. Den här kan Maximin bara drömma om. Sveriges fetaste käke. Vilken jävla tjockis det är alltså. Det är helt sjukt. Din käke. Ska man kolla i båda våra ansikten som jag tror att du är fetare med. Mamma så. Du är jätteful ansikte. Det där, det handlar inte om ansikte, det handlar om personligheten. Jag vet. Och den där du har är Lydse. Nej, jag har en bra personlighet. Jag är en omtänksam och snäll kille. Okej, jag kom på att säga det också. Vi har inte filmat så mycket på dagarna för att vi har typ sovit. Alltså vi har gått och ätit. Vi, kom nu. Vi har solat och sovit, det är därför. Men nu, sista kvällen, vi ska vara nyktra. Vi tar med systemkameran idag ut på klubben. Försöker filma lite. Birk ska beställa en massa shots för han ska dricka. Alltså, jag kan dricka lite. Okej, vi kanske tar någonting men jag vet inte fan. Jag kan också dricka lite. Kevin kan också dricka såklart. Nej. Ja, men vi ska inte sluta spela. Vi måste ändå dra klockan 2 och sen ska man sitta på ett plan. Det är inte så jävla kul att vara stupen om man ska. Nej, vi tar det lugnt idag i alla fall. Vi får se vad kvällen leder. Okej, nu ska jag, vad ska vi äta någonstans? Vi ska på pasta ställe här i tornet. Okej, jalla. Jag ska kolla Mr. Painless för hans datering också nu. Ja, ska vi gå dit först? Hej, tack.
What's up? Här tänkte jag, typ här. Ja, för du ska inte göra så att den syns om när du har kostym på det. Nej, exakt. Vill du ha att du syns att du har t-shirt på dig? Mm. Annars här, om du inte vet om du har att du syns att du har t-shirt. Men det här känns ju lite för... Riktig jävla brödraskap alltså, helt ärligt. Den var fel. Är det ens bild på armen, bro? Är det? Är det klar? Yes, sir. Där kan vi snacka riktig brödraskap. Alltså, jag har ingen tatuering med någon av grabbarna på mig. Nu, för evigt United, bro. United? Yeah, that's dope. You like it? I love it, bro. Thank you so much. It's his first tattoo as well. I know. Okej, vi har seriöst väntat på maten nu över en timme. Birko utlovat att det här är grymt, så jag hoppas verkligen det. Vi har pasta carbonara, det kommer in en pizza också. Och kolla Birken. Filma på Birkos. Vad? Det är ingenting. Eller? Vadå? Vad är det där jävla kanna most? Ja, Lukas tog hälften, jag tog hälften. Okej, okay, Lukas tog 10% och Birken tog 90%. Absolut, jag har käft. Fan vad du är oskön mot dig. Nu kommer pizzan här bakom dig. Nu kommer pizzan också. Nej, nu ska jag ha en till pizza för dig också. Thank you. Det där såg fan jävligt nice ut. Det är så jättebra. Special for you. Thank you very much. Han kanske vill hjälpa. Går det bra? Ja, fan. Ingen smidig kille där inte. Så hur går det egentligen? Ja, men jävla fett. Du kan inte manövrera för så fet. Shut the fuck up. Wow. Lukas! Har du halva? Han lägger den på. Nej, vad oskön. Fy fan vad oskön han är. Nu dammar vi. Nu dammar vi. Nu ska vi in och kolla läget på Borgatan på kvällen. Jag ska DJa lite. Birke ska hämta in 25 shots det första som händer. Och vi får se om jag är nykter eller inte. Jag vet inte. Jag sa att jag skulle vara nykter, men jag kan inte lova längre. Så vi får se vad fan. Ska du ha på den här idag? Det är det. Jag svettas. Chris, kom igen nu, visa dig smooth. Folket börjar trilla in, klockan börjar röra sig mot 11:30. Bargatan börjar sakta men säkert fyllas. Okej, Birk, vad har vi framför oss? Vi har då vinsten nummer 2 från en av kvällarna då. Vinnaren vann själv. Och jag vet inte om du sa det, men där har vi vinst nummer 3 på armen där. Det är nummer 3. Vi har 2 till att hämta som ni kommer få se senare på nästa klubb. Men här har väl varit vinst nummer 2. Här har vi alltså 25 shots och en jävla massa drinkar. Det börjar komma mer och mer folk. Det är söndag idag och det är bra stämning i luften. Det är festglada människor och det är bara good times. Att många säger att det var väldigt så här grisigt och otrevligt folk här, men alltså, jag har bara haft bra upplevelser hos folket här personligen. Jag har faktiskt inte heller sett så mycket äckliga personer. Det är såklart det finns, men jag har inte sett någon. Speciellt de som jobbar har varit skittrevliga allihopa verkligen. De har tagit hand om oss. Ja, shoutout till alla. Speciell shoutout till Solsidan, GG och Peppes. De tre, Solsidan, GG, Peppes. Fucking bröder. Okej, vi får se vad kvällen fortsätter. Jag kan säga så här, det blev inte nyktert. Som jag sa för en timme sedan att jag skulle vara. Men jag kommer inte springa idag. Idag tar vi det lugnt alltså. Vi har fan supersönder 3 dagar, jag orkar inte mer. Ja, vi får se vad som händer. Nu jävlar ska vi dricka. Okej då, 3 stycken så halsar vi dricka. Kom igen, nästa. Hoppas presenten blir bra. Att vi har jävligt bra. Chris, fucking kung som höll allt hemligt. Och Birken har ingen aning. Det är klart min bror. Kom med mig. Tack för den här resan min bror. Chris, riktig grabb.
Kevin med fucking bussen. Hej då, kingen! Hej då, bussen. Planer på G, grabbar. Planer på G. Planer på G. Planer på G. Grejer händer 2022. Pussas lite. Tack så jättemycket för att du kollade på videon. Har du inte prenumererat än så får du jättegärna göra det. Du får jättegärna också kommentera vad du tyckte om videon. Såklart så får du ge en tumme upp också. Behöver du kosttillskott eller träningskläder eller träningstillbehör eller vad som helst? Kolla då in länken i beskrivningen så kommer du till myprotein.se. Och glöm inte att skriva in koden LUDSEMP om du köper någonting så får du en fet rabatt. Och är du törstig, gå till din närmaste affär och så klipper du en rest drink. Tack så jättemycket för att du kollade.